Hej allesammans, nu ska jag göra ett YouTuber-tag. För jag är liksom en YouTuber. Fattar ni? Det är 13 frågor jag ska svara på och vi kör igång. Jag är lite hype för jag har ingen aning om varför egentligen, men that's me today, that's the Monday, se, aj. Första frågan är, vad gillar du mest med YouTube? Dels så är det ett sjukt roligt sätt att inspirera och bli inspirerad. Liksom, för jag får alltid sjukt mycket inspiration av att se på olika videos. Och det är ett väldigt roligt sätt liksom att visa det. Och också att det finns typ allt på YouTube. Alltså, om du undrar om hur typ en sak eller en produkt fungerar, så är det bara att söka upp det på YouTube. Och liksom, alltså, bara om du vill lära dig någonting, om du vill träna, om du vill liksom hitta, jag vet inte vad, det finns typ allt finns på YouTube. Nummer två är vad du gillar minst med YouTube. Definitivt att de hela tiden håller på och ändrar. Alltså de ska ändra designer och ändra system. Det blir bara mer komplicerat varje gång de ändrar. Alltså varför kan de inte bara stanna? Varför kan de inte bara bestämma sig? I don't understand. YouTube is YouTube. Don't make it more complicated. Nummer tre är, vem inspirerade dig att börja med YouTube? Ingen skulle jag säga. Alltså, jag hade min YouTube-kanal lång tid innan jag började göra videos. Och alltså, jag hade inte riktigt greppat det här med att man ens liksom kunde ha YouTube som ett liksom, som en grej. Alltså, jag fattade inte riktigt det. Och sen så typ, alltså så jag började med YouTube för att bara ha ett ställe att lägga upp videos på, så jag kunde länka de videorna till min blogg. Och sen i liksom långt efter så fattade jag att man kan faktiskt hålla på med YouTube bara. Men alltså, ja, ingen inspirerade mig riktigt. Fråga fyra är, vad ville du uppnå med YouTube och har du uppnått det än? Jag vet inte riktigt, det är mitt liksom typ livsmål, eller liksom det jag vill uppnå i liksom allt eller bara liksom i livet, är att inspirera åtminstone någon, att liksom påverka någon i deras liksom liv. Och det har jag liksom fått från YouTube, för liksom jag har fått liksom meddelanden om att liksom du liksom så här gör mig så sjukt glad och jag är alltid peppad inför nya videos och ja, sån där liksom fortsätt med YouTube och sån där grejer. Vilket betyder att jag ändå har fått någon, jag har påverkat någon. Det gör mig alltså så liksom glad att veta att jag faktiskt kan göra det i liksom med hjälp av någon som jag verkligen tycker är sjukt roligt. Så ja, jag vet. Fråga fem är, om du skulle ändra något på YouTube, vad skulle det vara? Google Plus. Alltså, varför kopplar de ihop Google Plus och YouTube? Alltså, jag tycker det ska vara två helt separata saker. Det blir så mycket liksom komplicerade med så här, alltså, kommentarer och meddelanden och jag fattar inte riktigt, det är så här, kolla din inkorg på Google Plus och bara och sen ska allting, så ska saker delas på Google Plus. Alltså vem använder sig ens av Google Plus? Alltså som om jag bryr mig om typ mina videos läggs upp på Google Plus, jag vill ju att folk ska se dem på YouTube. Alltså va? I don't understand the connection. Alltså va? Vem kom på liksom så här, nej, vi tar ihop två saker till en och gör så att ena saken, det vill säga YouTube, är helt utrotningshotat av Google Plus. Alltså, va? Jag fattar inte. Nästa fråga är, vilken typ av videos du gör, eller jag gör. Jag är väl typ en wannabe beauty guru. Liksom så här lite skönhet.
lite så liksom. Önskar du att du hade fler prenumeranter? Alltså jag är verkligen, alltså jag är jätteglad. Alltså om vi, det är liksom så här, jag tänker liksom min skola. Alltså skulle typ ställa upp sig. Alltså liksom så många personer typ prenumererar på mig, kollar på mina videos. Alltså jag skulle liksom kunna sätta in de som kollar på mina videos i min skola. Och det är lite mindblowing. Jag vill bara säga att jag är sjukt nöjd med det. Men det är såklart att få mer prenumeranter gör att man utvecklas. Att man får liksom, och jag vill ju alltid liksom komma ett högre step upp. Det är ju det jag jobbar för liksom. Att man vill liksom komma högre upp. Vilket man får av alla fina prenumeranter. Det är liksom ni som hjälper mig liksom göra det jag vill. Så alltså, i framtiden så vill jag ju få mer liksom, för att jag vill liksom känna att jag blir bättre och steppar uppåt och inte liksom stannar kvar på samma level hela tiden. Men jag är fortfarande sjukt glad och sjukt liksom, och bara... Hur många prenumeranter är du på? Vi kan ju kolla exakt, just för att jag inte är riktigt säker. 692! Det är nästan 700. Oh my god. Om du inte höll på med YouTube, vad skulle du göra då? Jag hade antagligen fortsatt blogga. Och typ hållit på med det. Jag hade ju inte fått så mycket uppmärksamhet som jag får nu för YouTube. För liksom när jag bloggade så hade jag kanske 10 läsare. Typ så. Jag hade nog inte haft typ lika stor inblick över typ alltså andra människor. Och mer liksom inblick. Om hur andra i typ andra länder, liksom främst USA och liksom England, hur de liksom lever. Och typ så. Och det är ju lite sovigt typ det jag drömmer om liksom. Så jag hade inte haft samma liksom, motivation. Om du får hatkommentarer, hur hanterar du det? Jag får inte jättemycket hat, men alltså, det är ju för att jag inte är jättestor. För ju större du blir, så desto mer hat får du. Men det jag gör när jag får en hatkommentar är att jag brukar alltid gå in på personen som skriver det, på dens liksom, profil. Och i 99% av fallen har inte ens den personen lagt upp en egen video och har liksom, om den säger liksom typ så här något negativt om hur jag gör videos och den personen inte ens själv gör egna videos och liksom har ingen aning. Alltså, då bara, okej, liksom, hur tänkte du där typ? Sen om det är en person som har videos så brukar jag väl klicka på någon video för att se vem det är. Och sen så bara går jag ut liksom och lämnar det. Och så glömmer jag bort det efter 5 minuter. Alltså jag tar inte liksom åt mig så. Men jag vill ändå liksom veta vem det är. Men jag har aldrig varit med om att en person som liksom är typ så här, försöker sträva efter att få prenumeranter. Eller okej, alla som lägger ut videos försöker ju sträva efter det. Men alltså som är typ, har lite mer prenumeranter. Liksom alla som skriver hatkommentarer har typ 25 prenumeranter. Om de nu lägger ut videos. Och alltså jag känner liksom bara så här, okej, okay, den här personen. Men jag förstår samtidigt att ingen som har över 200 prenumeranter skriver hatkommentarer. För det är jäkligt pinsamt. Man skämmer bara ut sig själv genom att göra det. Så jag fattar inte. Fråga 11 är, har du några vänner på YouTube? Och nej, jag skulle inte säga det. Jag har typ ingen kompis som håller på med YouTube. Eller jag har inte fått några vänner av YouTube. Men ja. Fråga 12 är om jag har något råd till de som precis börjat med YouTube. Fortsätt. Så länge du tycker det är kul och så länge du peppar dina videos så ska du fortsätta. Oavsett hur många prenumeranter du har så liksom man gör det för sig själv. Och liksom prenumeranter kommer inte snabbt. Inte för mig heller.
liksom, mina prenumeranter bara rullar inte in. Jag får inte 1000 prenumeranter om dagen liksom. Men jag fortsätter och tycker att du ska fortsätta. 13 är vilken typ av videos gillar du mest? Typ så här, men lookbooks. Och sen gillar jag att se på room tours väldigt mycket för jag blir väldigt inspirerad. Och så olika tags tycker jag är väldigt kul. Jag gillar att se när folk svarar på frågor. Månadsfavoriter. Alltså jag älskar att se på månadsfavoriter. Det är en av mina absolut liksom all time favorite liksom videos. Så jag är alltid taggad för det i slutet varje månad. För det kommer upp så här månadsfavoriter som man lägger ut. Jag tycker de är jätteroliga att se på. Jag vet inte varför. Det var den här YouTuber tag. Alla frågor från den här taggen kommer vara i beskrivningen ifall du vill göra dem. Ja, ni får ha det så himla bra. God fortsättning. Nu ska jag gå och lägga mig. För det är ganska sent. Men ja, hej då!